är det? Ska vi se vem vi har på vilken sida? Det är alltid lika... Ja, vi vet ju vem Kevin spelar. Jo, vi vet ju det. Så då ska vi se. Kevin är där. Eller Smushmarf som är taggen. Sen på player 2 så har vi kärnaste Leaf. Så där ja. Okej, men då är de på bracketen. Och den här matchupen också. Jag vet inte hur mycket William har kört mot Kevin. William har kört mot Kevin tidigare. Ja. Men det är en jobbig matchup med, vad heter det? Just mot Mai. Eller snarare Rachel överhuvudtaget. Let's go. Tack så mycket, Verdonia. Ja, vi får ju se vad Kevin säger om den här matchupen om 10 minuter. Kevin är väldigt bra på att vara saltmäster ibland. Men vi får se hur det går. Alltså, om han förlorar, han kommer hålla på med om det här i 3 veckor minst. Ja, vi kommer höra att Mai är bullshit och... Och exakt alla hennes cross-frames, öga vänster upp och ner. Ja. Det kommer bli ett nöje. Enkel karaktär, man behöver inte tänka. Min karaktär är komplex, men så är det ibland. Jag ska inte säga någonting. Jag spelar Jin, jag ska inte säga någonting. Nej. Jag spelar Azrael. Ja. Ja, men William och Gina. Ja. Okej. Okay. Nice, ja. Jag gillar ändå William försöker, han... fejkar med att han ska göra en meteor och flippa bak så han kan göra grejer. Ja, exakt. För att, döda grodan. Det där är en weird trade. Det har hänt några gånger nu att typ Kevin har tryckt 5B och William har tryckt C samtidigt och trader. Ja, det där ska man snabba på. Det är en ganska bra jump till det ändå. Ja. Oj. Här. Nej. Åh, han gör projektiler på oss. Snyggt av William faktiskt. Det var faktiskt snyggt. För han var minus där. Det var ju klart han var. Det var ju DP on minus som det heter. Jag vet inte, det kan ha varit punish. Men jag vet inte, jag är inte en my professionell spelare. Då ska vi se. Nej. Kevin försöker ta sig in med sina bra pokes. Men William blockar instant overheaden. Blockar inte den då. Det är jobbigt med Rachel. Så länge hon har vind så kan man ju tvinga 50-50. Varje gång. Alltså så länge Nej. Hon har vind. Ja, whiffar men får en hel combo istället. William bara blockar. Där kommer overheaden. Och nu börjar Kevin få slut på vind. Ja. Så där är sista vinden. Så han greppar istället. Ja, men det är så. Det här är Rachel. Det är hörnet och så jätteplus. Jätteplus på blixten. Och Kevin har ju lampat ut det här perfect. Till perfektion. Vet Jajamän. Skulle inte. Ja. Jajamän, så är det. Jag ska sänka mikrovolymen lite. Jag bara ser där att det sparkar ganska perfekt. Sånt händer. Jag var ju med i en online-tur och blev, vad var det? Jag blev perfektad och sen perfektas nummer tillbaka. Så vi bara, jajamän. Men det går bra för William. Har Kevin i hörnet? Kevin trycker en knapp. Han ska inte göra det. Hon är plus om hennes dives blir starka. Ja, det är väldigt jobbig range för Rachel där. Ja, det är det. Ja, missar. Ja, vad var det? Sånt händer. Oj, miss på Kevin. Kevin säger nej och vill inte hamna i hörnet. Projektilen träffar. William springer förbi spjutet. Guardbreaker. Ja, vi närmar oss en molding session här. Jajamän, William tar första gamet. Jajamän. Ja, men han höll rangen i hörnet där riktigt nice. Ja, nej, men det är Majs såna här när hon alltså, jag vill säga kubba framåt, men när hon spjutar framåt. Ja. Om hon träffar med toppen så guardbreak hon. Yes. Så då blir hon plus. Vilket är jobbigt för den som äter guardbreaken. Men Kevin, nu sätter Kevin igång sin offense här. Whiffar. Ja, turneringsnäver. Kostsamt. William hoppar. Blaze Blue hörnet är ju den värsta hörnen av dem alla ungefär. Ja, det är ju Guilty Gear, eller flesta fighting-spel. Man gillar inte bara i hörnet, det är sällan. William bestämmer att spela lite segt spel och använda projektilen. Ja. Springer förbi dem där. Raka vägen breakar. In. Gör... Håller disciplinen på att inte gå för mycket guardbreaks här. Det är lite spaghetti på Kevin tror jag. Super. Den tar ju tillbaks lite vind, men super. Nej. Det gör den. Den ger hälften. Så du kommer se Kevin göra den ganska mycket. Man kan också spendera vind på super. Ja, exakt. Det tar en ganska lång tid för den tar slut också. Ja. Får man ännu mer tid. Oj. Andra par. William catchar. Snygg. Han springer upp för att få. Oj. Jajamän. Vilken snygg counter ändå. Kevin, vet du någon riktig? Se William. Backdroppar. Aha. Oj. Kevin går in. Overhead. Det här är death. Så Kevin tar den. Med overhead. Dra på sin minion. Ja, jag tror Kevin kommer börja gå in lite mer.
Let's go. Let's go, Tova. Ja. Yeah. Oj. Här full combo. Jajamän. Så han... Den där jobbig. Nu sätter han igång sin pressure här. Jajamän. Den där fladdermusen han får på sig gör ju så att när Rachel gör sin blixt, då är den homing. Okay. Så länge ni är på fladdermusen. Åh, oh, jesus. Ja, hörnet. Det här är jobbigt. Ja. Du vill inte vara... Rövare som på mig. Ingenting. Super. William lyckas med en 2C. Den är ingen vulnerability. Så Kevin måste ha tyckt något. Ja, Kevin gjorde grepp. Men William hoppade undan. Blev ja. Träffad. Ja, träffar med spjut. Springer fram. William vill verkligen in. Guardbreakar. Ja, grepp. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. My impression, alltså. Kevin burstar, för han vill inte vara i hörnet. Ah, George. Ah. Så där är det. Det här. Ah, missar. Finns en chans för William att han kommer tillbaks. Men han är... Ja, oh, missa pan. Det var en punish från Kevin. Men ah, Kevin tar det ändå solid. Han säkrar in det. Ja, men han kan punisha. Inte den snabba diven. Oh my, den som är jätte, den som är kort. Men den som är länge kan man faktiskt punisha. Den är minus 9, tror jag. Mm. Så du kan flesta karaktärer kan punisha. Ja, men givet att Kevins pressure har varit det trevligaste jag sett den senaste timmen, det är, så är inte det så dumt heller. Så länge jag får igång det. Precis. Nej, men det är det. Rachel Kevin ganska... Oj. Bra blocka William dock. Det var bra. Oj. Mix up. Undviker. Ja, det var inte alls ett dumt hopp ifrån ändå. Oh. Kevin lyckas inte mixa honom riktigt. Nej, William lyckas ta sig ut. Alltså Mai har ju vissa tools för att ta sig ut. Hon har ju sina backdrops som eller sina backflips. Mm, mm. Och de har... Jag gillar också musen som är längst till vänster. Hell yeah. För be folk att dra ut den sen. Ja, oh, träffar. Åh, han blev av med så mycket på den där träffen. Så många projektiler. Low. Ja, oh, backdashar. Ja, yeah, William smart tycker inte mer knappar. Ja, Kevin får sin pressure då. Ja, men det är svårt med Rachel Sobel. Du har så himla lite tid att reagera på. Men är det ens reagerbart? Nej. Nej. Typ inte. Om man inte alltså, tränat det väldigt, väldigt ordentligt att du tvekar på William. Du måste, det är snarare att du måste läsa vad hon gillar, vad som var en Rachel Sobel gör på mig. Eller dra en BP. Okej. Vi drar bort den när någon av de här har vunnit. Oj. En grab. En overhead. Ja, oh, William lyckas. Super. Och William lyckas såklart, precis. Såklart. Snyggt, snyggt. Leaf. Man kan alltid DP jag ur en mix-up. Jajamän. Nej, hon har vissa airtight droppstänger du faktiskt inte kan göra det med insatt okay. Overhead. Men det är svårt. Det är... Oh, guardbreaker. Och, oj. En dash för mycket, en dash för mycket. Ja, den är ju också punishable. Den är ju inte... Oj, en trade. Ja. Träffar i luften. Allt för att få bort George. Jajamän. Klämmer in knappen. Kan vi börja hitta luckor lite? Ja, det... Det är ganska mycket leverage, men... William får ganska mycket gratis pressure där med 5C. Ja. Oj. Ja, den blixten missar. Ja. Kan vi flyger in? Ja. Och träffar projektilen. Jag brekar. Greppar. William vet vad han vill ha. Hörnet. Kevin Garland. Ja, det var en fantastisk counter-assault. Få lite space i hörnet. Yes. Counter-assault är att man spenderar 50 meter för att putta dem ur sin block. Ja. Men den har svagheter. Ja, den är inte riskfri. Kevin får inte droppa. Han droppar inte. Han gör det inte. Kul att första gamet på stream i bracketen också är last game också. Ah. Tycker jag är kul. Står ändå... Oj. Det är bästa tre. Ja. Är det bästa tre här? Jag är inte tio, så jag har inte koll. Jag skulle inte vara det. Vi kan kolla med vår game. Vi låtsas att det är sista och hypar upp ord i mitt mycket. Jajamän, jag tror det är sista. Det kanske är först till tre bara för att det är, jag vet det, för att vi är så få. Ja, run. Ja. Ja, träffar ändå. Kan vi blocka inte? Intressant. Men William tar sig ur hörnet. Ja. Nej, det är precis rangen som William helst vill vara på. Han försökte, det var ett bra försök. Ja, och snygg backdash. Jag får precis den Rachel han vill ha. Guardbreaker. Ja, William bara harassar. William är såhär, jag kommer träffa dig med min stora poke någon gång. Oj, men Kevin tror jag... Kan vi lyckas stänga igen spacen lite grann? Ja, nu det här är... Jajamän. Det här är en mörk situation för William. Nej, den träffade. Tror William är... Burst. Burst. Om Kevin går för Astral nu. William kan snart göra det också. Träffar. Nej. Oh, vad nära. Tradar med sin poke.
mot det. Jajamän, de båda lämnar varandra. Så det är först till två. Tre. Ja, det var bästa tre. Jajamän. Men det var till... bra tajt där. William höll igen det. Jajamän. Drog han till sista ronden. Absolut.